George Musali, alias Motta, lagkapten i Vasalunds IF. Vad är din syn på Kerberan-matchen? Jag kommer dit, de har taskigt självförtroende i Kerberan, tror jag. Och vi börjar matchen okej, lite stressigt. Vi prövar dem, alltså de backar hem. Vi får en, två lägen som vi ska sätta dit. Missar. Och sen andra halvlek. Vi vill dit, vi tar matchen dit vi ska. Vi sätter dit 1-0. Vi slappnar av, vi börjar köra vårt spel och vi kommer dit. De får straff 1-1. Men vi går inte ner oss, vi kör upp igen. Vi har 2-1, 3-1. Ja, matchen är våran. Laget har nu 5 raka segrar. Vad har hänt? Vi har bra självförtroende, laget är på gott humör. Träningarna är bra, alla vill kämpa, alla vill bli bättre varje match. Och det är bra, det är bra harmoni i laget. Så det rullar bara på. Så hur ser framtiden ut för laget då? Och hur går snacket? Alla är positiva, vi kör match för match. Vi tar varje match som den kommer, som den sista matchen. Alla ger 100. Varje träning, omklädningsrummet är bra som helst. Laget fungerar perfekt tillsammans. Vi har kul. Det känns nästan som jag kommer ställa samma fråga en gång till när jag frågar om atmosfären mellan spelarna och ledarna. Men det låter bra. Hur är den? Det är fantastiskt faktiskt. Det är fantastiskt. Allt är bra. Vi har kul tillsammans. Vi gör allt vi gör tillsammans och vi har kul. Det är viktigaste. När man är kul går allt bra. Helt rätt. Tack så hemskt mycket. Tack George. Tack så mycket.